Som er handledare är det jag som godkänner eller underkänner er. Så gör som jag säger. Ingen kräver att ni ska kunna allt med en gång. Men jag kräver att ni agerar som poliser. Vi tar hand om varandra. Vi står upp för varandra när det blåser. Har ni några frågor på det? Nej. Det här är... Oj, förlåt. Min dotter. Katarina. Ja, välkommen till Region Väst. Visa händerna! Ärligt, Kattis. Kan du se dig själv fortfarande i uniform om 5-10 år? Även om det tar emot att säga det. Du vill mer än så. Hallå? Stanna! Så, du vill bli utredare. Gå i mammas fotspår. Hon hade nog hellre sett att jag gjorde något annat. Hon måste ha en plan. Det räcker! För helvete, Kattis. Du öppnar upp för en otroligt massa problem. Jag vet vad jag får och inte får göra. Vad är du här? Jag är ens en i laget. Ser du det som en i laget?